Då ska vi prata med det senaste tillskottet i vår regering. Det är Lena Hallengren. Hon återkommer efter ett dussintal år, tror jag att det var. Och nu på en ny ministerpost. Välkommen, god morgon. God morgon, tack så mycket. Ja, det är ett tag sedan du var minister senast. Ja, då var du det yngsta statsrådet. Vad har du lärt dig sedan dess? Massor. Förstås. Nej, men det är klart att både politisk erfarenhet och livserfarenhet är naturligtvis väldigt annorlunda om man är 44 eller 28. Så att, ja. Och en erfarenhet är väl då att nu som ny minister, då är det bra att rivstarta med några smarta beslut här. Vad kan du bidra med? Ja, men både rivstarta kanske inte med besluten, men liksom att verkligen ta vara på tiden från dag ett. Och det handlar om att skicka tydliga signaler och det handlar om att bestämma sig för vad man ska prioritera under den tid som är kvar den här mandatperioden och också ladda naturligtvis för ytterligare 4 år. Ja, du får ju några så kallade heta potatisar i knät. Vi har ju inte minst här i Nyhetsmorgon givit röst åt många desperata, skulle jag vilja säga, LSS-brukare som är väldigt oroliga för sin framtid. Och kunde se det i Aktuellt igår och då. Jag fick inte något riktigt svar på den här svåra ekvationen om att det är en rättighetslagstiftning. Men samtidigt så har ni ett uppdrag att sänka kostnaderna helt enkelt. Har du funderat vidare på om det är möjligt? Jag kan lova att jag har tänkt väldigt mycket på detta under den korta tid som jag har haft det här uppdraget sen jag fick frågan, men också som socialdemokrat. Jag har ju suttit i riksdagen under ganska många år och följt även den här frågan. Nej, men det som jag tycker är viktigt att säga, det är ju att en utredning arbetar och det är inte den utredningen som bestämmer någonting. De ska tänka kloka tankar, de ska vrida och vända på assistansfrågan. Det är en 20 år gammal lagstiftning. Men vilka förändringar som man möjligen ska göra, det är politiken som ska bestämma det. Och där har jag ändå, tycker jag, varit väldigt tydlig och sagt att det är en lagstiftning som är en rättighetslagstiftning. Har man behov så har man rätt till assistans. Och ska vi göra förändringar så behöver vi göra dem i nära dialog och samtal med både brukare, med de som arbetar där, men också rent partipolitiskt. Oavsett vad det kostar. Jag tänker att vi måste återkomma till den frågan naturligtvis. Men en rättighetslagstiftning politik är svårt. Mm. Men en rättighetslagstiftning är en rättighetslagstiftning. Samtidigt är lagstiftningen väldigt gammal. Mm. Och jag tror att det är många som också känner att vi har ett behov av att se till att vi använder skattebetalarnas pengar effektivt och bra. Det är ju ingen som kan vara emot det. Men det är en rättighetslagstiftning. Och, det kom ju en utredning för inte så länge sedan som tittade på fusket kring LSS. Mm. Och där så påpekade den utredaren att kostnadsutvecklingen för LSS kommer fortsätta antalet timmar att öka på samma sätt som den har gjort den senaste tiden om man inte förändrar lagstiftningen. Håller du med om den skrivningen? Nu sa du att det var en som handlar om fusk, och det är klart att fusk ska vi inte ha i några system. Det var en generell åsikt om så att säga. Ja, men precis. Men jag menar, det fusk ska vi inte ha någonstans. Vi ska vara kostnadseffektiva. Vi ska använda våra gemensamma skattemedel effektivt och bra. Men en rättighetslagstiftning innebär att de som har rätt till assistans också ska ges assistans. Och det är den socialdemokratiska uppfattningen. Jag känner mig väldigt trygg också i att min statsminister också uttalade detta bara för ett kort tag sedan, att det är det som gäller. Hur känner man som politiker? Du fick ju inte vara med i A-laget från början. Är det som idrottsmässare? Han har suttit på reservbänken, men nu duger jag minsann. Tänker man så som politiker, eller? Nej, jag tycker ordförande i utbildningsutskottet är väl inte riktigt B-laget heller, utan det har varit otroligt spännande tid och många olika erfarenheter. Men det är spännande att vara tillbaka och använda alla de erfarenheterna som jag har. Och både av förra mandatperioden när jag var statsråd, men också av tid i opposition. Mm. Att liksom slita med att på något sätt försöka komma överens i riksdagen. Jag har ju verkligen suttit i den miljön där man ska samtala och ha dialog med alla partier och försöka komma framåt. Det har också lärt mig mycket. Ja, 185 dagar eller vad du har på dig till nästa val. Vi önskar lycka till. Ja, tack. Ja. Finns en del, det är inte så många dagar. Nej. Nej, det kan man ju lugnt säga. Tack snälla Lena Hallengren för att du kom hit.